som vi snackar mycket om och som gick väldigt starkt igår, det är Tesla. Och vi ramlade på en liten rolig grej ute på nätet. Vi ska se om vi har en bild på det. Det här är alltså en film som visar Husqvarnas skyddsutrustning. Man blir sågad i foten med en motorsåg. Det är en sån där du brukar köra hemma i häcken, va, Georg? Ja, inte, alltså motorsåg kör man inte i häcken. Nej, det gör man kanske inte. Det är ingen bra idé. Häcksax, du hör min innerstadskompetens här. Mm. Men däremot sådana där stövlar har jag. Poängen var att det här, den här fantastiska videon som vi ska lägga ut på DTVs Twitter snart, den plockades upp av ingen mindre än Elon Musk himself, som gillade det här och var väldigt imponerad. Han ville se en hel dräkt, en hel kroppsdräkt i samma resistenta material. Och då blir man ju nyfiken. Vad har du någon, du som Husqvarna-kramare, vad tänker du när Elon Musk håsar Husqvarna? Det var väldigt oväntat. Nu blev jag ju lite paff här. Ni sa ju att ni hade något bus på gång. Ja, Elon Musk och Husqvarna. Nej, men det finns en sak. Nu tror jag att jag kanske vet vad han for efter. Och det handlar väl inte om skyddsutrustning, utan det är ju elektrifieringen. Alla älskar väl elektrifieringen, särskilt du? Ja, det gör vi. Ja, delvis då. Men alltså elektrifieringen som pågår i Husqvarna. Ja, deras batteridrivna verktyg. Det har ju en viss parallell till Tesla och hela den företeelsen med elektriska bilar. Och om du väljer, om du får välja mellan Tesla-aktien och Husqvarna-aktien, vilken köper du då? Då väljer jag ju då Husqvarna-aktien. Alltså, jag kan väl raljera lite här och säga att Tesla, man får ju så att säga skilja på bolaget och aktien. Nu har jag av en slump börjat fundera på Fingerprint Card, som vi inte har pratat om på länge i det här programmet. Men de här två företeelserna har ju väldigt mycket gemensamt. Tesla och Fingerprint? Ja, alltså handeln i aktien och på vilket sätt det har uppstått en hype kring det här. Den har vi ju upplevt delvis, alltså vi har ju många svenska privatsparare som investerat i Tesla-aktier och de har ju köpt med hjärtat, därför de har ju förstått Elon Musks visioner. Och det har ju varit en extremt framgångsrik strategi, eftersom aktiekursen i Tesla har ju slagit alla rekord. Och värderingen har också slagit alla rekord vid något tillfälle här. Och kanske det var vid den där toppen där, så värderades ju Tesla till, hade ett lika stort börsvärde som samtliga bilfabriker i hela världen, exklusive de kinesiska. Och det kan man ju fundera ett varv på. Om man tittar jämför det här med Fingerprint då, så har vi ju just en faktor 100 här. Det här är en spekulation i den här aktien, men den är 100 gånger större, ganska give and take då. Ja, men samma fenomen, samma publik. Bolaget är ju fantastiskt. Det är ju enormt disruptivt. Han har ju fått i princip hela den tyska bilindustrin på knä. Sen att de dessutom hade skjutit sig i foten strax innan med Dieselgate. Och det är ju helt fascinerande hur fort det här har gått och hur fantastiskt allting som han tänker sig att han ska göra är. Men aktien, det finns ju inte en sportkeps att det där hänger ihop. Värderingen är ju helt tokig. Jag vill stanna i fordonsindustrin och prata om någonting som är Teslas motsats på börsen, nämligen din favorit Veoneer. Nu var jag lite hård. Ja, det är ju en motsats sett till att det finns absolut ingen hype där. Här kan man ju prata om permafrost. Här har vi ett bolag som värderas till 15 miljarder svenska kronor och som har en orderstock som är väl över 15 miljarder dollar. Vad är det då Veoneer gör? Ja, jag vill ju hävda att det är ett techbolag. Det handlar om digitalisering, det handlar om självkörande bilar, det handlar om aktiv säkerhet. Och här kan vi få se då de fantastiska Volvo XC90 som åker omkring här i USA med deras utrustning. Det handlar om stereokamera, LiDAR, radar, sensorer. Allt det finns i det här bolaget. Och nu dessutom med det här avtalet med Qualcomm, när de får tillgång till en mycket kompetent partner vad det gäller chippen som ska kunna få till det här med självkörande bilar. De har sagt att det ska vara level 1 till 4. Och Jan Karlsson som leder det här bolaget, han är en mycket skicklig företagsledare. Han valde ju här att inte vara vd för Autoliv utanför det här bolaget. Och det är ingen slump, utan det här tycker han är i framtiden. Autoliv är ett fint bolag, men där har vi passiv säkerhet, krockkuddar, säkerhetsbälten. Här är det i framtiden.
Level 1 till 4, varför det? Jo, därför att level 5, det vill säga när bilarna åker omkring själva, det ligger väldigt långt borta. Det är väl tveksamt om jag får uppleva det ens. Släppa ut bilarna, för det kräver ju en interaktivitet sett till att alla bilar måste ju i princip vara självkörande då. Och det kommer ju dröja väldigt lång tid innan det är ett faktum. Så länge den mänskliga faktorn är där ute. Om vi tar som exempel återigen Tesla då, som har experimenterat med det här. De ligger ju långt före, alltså sett till att våga prova. Så är det ju så att deras bilar krockar ju egentligen inte, utan de blir ju påkörda istället. Av alla andra vanliga som inte får ögonkontakt och tror att den där, men han ska ju lämna plats här, zigzag in i filen. Här. Men det gör ju inte en självkörande kanske om han är programmerad fel. Så att Veoneer, det är ett mycket intressant bolag. Rookie fråga, är Autoliv värde och Veoneer tillväxt i den eviga debatten om värdetillväxt? Ja, det skulle man ju kunna säga absolut. Visst är det väl så? Ja, det skulle jag säga. Mm.